Singe tänkte jag vi skulle åka till och kika på Roslagsloppet. De startar ju i Öregrund, men där lär ju vara tvärtjockt. Och jag misstänker väl att det är ganska tjockt där vi också kommer att åka till. Det skulle vara en bra plats annars, men vi får väl se vad det blir utav det då. Där skulle de passera precis utanför en brygga i stort sett. Det var en bra plats. Och vi har ju förstås äkta kaffe med oss. Och Skogaholmsmackor och stekta ägg. Det kan inte bli bättre. Det bådar för en god dag kan man säga. Ja, kommit till Älmstad. På väg upp mot Singe då som vi ska till. Älmstad Vädde. Konstigt, fattar inte. Kommer ner till bron här som de höll på och mäckade med förut. Så att bilar fick åka runt på något sätt för att komma till andra sidan. Gående kunde gå, det hade de fixat genom. Det hade ju varit lite långt och gott annars. Så han var ute och bar sin hund. Kan man också göra. Vädde kanal. Sådär, och vi kommer till Grisslehamn då. Ska vi rulla igenom det och fortsätta ut emot Singe då. Här nere fanns det en, ja det finns väl fortfarande, men det är inte Bure längre som har fiskaffär där, utan det är väl någon annan nu, men där brukar vi köpa fisk. Har vi kaffe med oss och hårt bröd med oss, och så köper vi böckling tror jag vi köper där, en rökt böckling. Så sitter vi där och käkar. Jag hörde någon som viskade lax där, men det tror jag inte det var vi köpte där. Jag kom att det var böckling i alla fall. Så var det. Här ska vi in med Singe 9. Så är det. Loppis med. Åh, vad skönt. Vi åker hoj. Vilken tur. Då slipper vi det. Snabba båtar. Det var ju ett och annat kort också kan man väl säga. Så det är kul att se vad det blir när man kommer hem. Det var väl ganska snabbt avklarat. Jag vet inte hur många det var, kanske 15 kanske båtar. Inte mer än så i alla fall. Men det rullade på. Men några kort blev det i alla fall. Sådär, Singebron passerar vi nu här. Ska vi snart åka in här och ta lite kaffe och macka. Skogaholm och de här äggmackorna jag snackade om förut. Jävligt fint det. Skulle haft kaviar också, men man kan inte få allt. Men man får vara nöjd med det lilla man får. En får vara nöjd med det lilla. Så där, nu kommer vi till den där bron som vi ska stanna efter. Fogdebron, ja. Där brukar vi stanna och fika. Så blir det även denna gång. Det var inget, vi tog inget där borta. Ni ser klipporna där på höger sida. Det är så fint alltså. Där ska vi fika. Det blir lilla bra det, så nu så sätter man ut pilen i god tid här. Så vinklar man in lite här. Oj, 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 det kommer att bli så gött det här.
Så, min parkering här som jag gjorde ordning förut. Så där. Då så, packar vi med oss fikat och går ut. Oj, på sväljer sista tuggan på mackan här. Då så, sitter vi här igen och fikar lite. På det här fina stället. Så det är den där, ni ser kanske inte det där lilla båthuset som är på andra sidan där. Det var det jag har fotat som var med. Jag vet inte om jag hade det med det på utställningen. Jag tror nog inte det. Det var nog inte det. Men här sitter vi i alla fall. Och här fikar vi. Det brukar vi fika lite då och då när vi är här. När vi ska utåt här. Så då har vi fika med oss. Kaffe, Skogaholmsmacka och stekt ägg. Brukar ha lyxat till det med kaviar också. Men det blev inte det i år. Eller i år. Nu blev det inte det. Ja, mulet är det, men 19 grader varmt i alla fall. Så det går ingen nöd på oss inte. Ja. Då lämnar vi Grisslehamn för den här gången och åker hem över igen. Det kom en liten skur förut, men dugga lite. Ja, lite mer än duggregn var väl, men ingen större fara. Men nu så kör vi hem över igen i sol, strålande sol. Och ja, varmt är det. Jag ska väl snart se. Ja, vi kan ha 21,5, 21,5 grad. Det är helt okej. Okay. På väg mot syningen nu då. Krokig väg.